Hej och välkomna allihopa och välkomna till första avsnittet av min lilla bebis. Podden Tre Shots Senare med mig, Moa! Okej, applåd. Jättebra, let's go. Idag har jag med mig världens bästa gäst, Julia Ringblom! Hej, the one and only. Hur känns det? Är du taggad? Ja, men jag är så taggad. Jag är extremt excited. Jag tänker att vi kör igång på en nästa gång. Mm. Det här är ju första poddavsnittet. Ja. Och den heter ju Tre Shots Senare av en anledning. Och det är ju att vi kommer shotta tre shots. Och det kommer vara nya gäster varje vecka. Och nya shots varje vecka, obviously. Och sen så slutar vi podden med lite spicy questions. Alltså jag är jätterädd. Och då kör vi svara och shotta precis som vanligt. Ja, alltså jag har handsvett på mina händer. Men jag är jättenervös för jag vet inte vad du har för frågor. Nej, du har ingen aning. Jag vet bara att mina frågor är asbra. Va? Obviously kommer det ju vara någonting om samba. Okej, men vi ska ta tre shots i alla fall. Så nu kör vi. Nu blandar vi shots. Varsågod. Så syns vi. Tack. Vi syns i dimman. Ja. Vi syns i dimman. Lycka till. You wanna get married? Okay, cool. Let's do that. Bra, Moa. Alla som är med drömmer. Det var inte en liten shot du gav mig. Nu de här då. Just det, man fick inte röra på det. Gott. Oh my god. Alltså förlåt, jag kan inte. Alltså vet du hur god, vet du hur god den här är? Jag har inte smakat. Gud vad jobbigt det var det där. Okej, okay, smaka vatten. Nu... Är det Loka? Mm, ja, typ. Nu ska vi blanda hot sauce, mina vänner. För det här gillade jag inte. Nej, du gjorde inte det. Nej. Men... Okej då, men då kan jag dricka upp den, det är lugnt. Det här var lite störigt med ljudet. Ah, ja, det får vara så nu, det är lugnt. Häller du upp Galliano först? Okej. Okay. Vill du hälla? Ja, visst. Hur mycket ska vi ha? Vi ska ta tre stycken. Oj. Nej, men alkohol? Det här är ju skitmycket. Men häll över. Håll lite i den. Oj, okej. De kanske inte kommer bli de snyggaste shotten. Nej, var det så äckligt? Nej, det var ju gott. Alltså jag orkar inte göra dem snygga. För egentligen ska man ju hälla. Det här är lite tutorial hur man ska göra. Egentligen ska man ju hälla och sen ska man hålla skeden så här. Ja. Så att det siktar sig. Ja. Eller att det inte gör det. Men nu orkar jag inte. Nej. Och mamma inte lyssnar på det här. Har det blivit smör? Fanser. Nej. Alltså jag har ju skakat som man skakar. Åh, oh, typ snygg! Jättefint. Då syns vi i dimman då. Okej, okay, första shoten. Vänta, nu är jag så blöt. Usch, vad äckligt. Alltså det värsta jag vet är att ha grejer på mina fingrar. Det är faktiskt fredag idag. Det här skål. Är inte snyggt i tugga mig. Okej. Okay. Det är inte gott. Det är inte gott. Jag förstår inte folk som älskar hot shots, det är inte gott. Fast de förra var ju goda. Jag tror att jag gjorde dem lite bättre. Det här är en av tre, Julia. En av tre. Vi skulle ha haft tre shotsglas. Ah, ja, det får vi ta till nästa avsnitt. Det hade vi förra gången. Ja, ah, det var faktiskt mycket smartare. Okej, okay, andra shoten. Ja. Skål. Skål. Skål för framtiden. Åh, oh, herregud. Alltså det går ner så långsamt. Du är dålig på att svälja. Ja, men skoja inte. Alltså jag skojar. Vet du vad Johan gjorde när han var hemma hos mig? Han blåste stearin i mitt öga. Gud, jag tänkte på någonting. Nej, men alltså. Men det såg ju ut som en kamshot i mitt ansikte. Ja. Gud. Ja. Och sen så blev jag asad för jag trodde jag blev blind. Man kan ju få klamydia i ögat. Ja. Det kan man, och det har jag inte haft. Det är jätte liksom aktuellt. Sista shoten. Ja. Så nu går vi över till ljudet då. Mm. Så syns vi. Okej, okay, see you later alligator. Okej. Okej, okay, Julia Ringblom. Tre shots senare sitter vi här, och nu är jag ju beredd på att call you out. För allting som någonsin har hänt i hela mitt livets liv. Ja. Ska du smaska klart godisen? Rakt in i micken. Men okej, okay, vi måste ju börja från början. Får jag säga bara att jag inte skrek där? Jag öppnade bara munnen, så varsågod. Vi måste ju börja från början. Mm. Och vi lärde ju känna varandra via TikTok. Ja. Och på en live. På en live. We love that for us. Mm. Hur, alltså vem bjöd in vem? Jag tror att det var jag som hade live med typ Sam och John. Mm. Och sen så... Wait. Men jag minns inte om John var med eller om det bara var Sam. Men Sam var där i alla fall. Mm-hmm. Och sen så kom du in. För jag vet att ni hade haft lives, men då var inte jag där. Och jag hade haft lives, men då var inte du där. Mm. Och jag var såhär, men vi bjuder in Moa. Och sen så typ så här, ville du inte typ bli inbjuden. Eller du sa alltid... typ så här. Nej, jag minns inte vad det var, men du kom aldrig in. Så jag var såhär, men hon gillar inte mig. Mm. För att
Jag tänkte att du inte gillar mig. Eller skojar att du bara såhär, hon är så såhär, vem är det där? Varför vill hon att jag ska komma in typ? I alla fall, sen så kom du in. Och jag var såhär, först var jag såhär, okej, jag har inte fått något intryck av dig. Så jag var såhär, okej. Hatar hon mig eller hatar hon inte mig? Och sen så pratade du inte med mig i början. Jag bara, okej, hon hatar mig. Hon hatar mig. Wait. Men sen så pratade du med mig och du typ frågade mig någon fråga. Jag bara, okej, hon gillar mig, hon gillar mig. Men vänta, det är roligt att jag ändrar åsikt så snabbt. Jag var såhär, hon hatar mig, hon klarar inte av mig. Och sen så 3 sekunder senare, du var såhär, men vad gör du för något? Jag bara, hon älskar mig, hon älskar men mig. Men vänta, varför fick du känna att jag inte gillade dig? Men jag tror alltid att människor inte gillar mig. Aha, alltså i början. Och jag bara, om jag gör någonting. Nej, du gjorde ingenting, okay, det var bra. Bara att jag... Du bara kände det. Ja, men på tal om, vi lärde känna varandra så. Alltså ja. Det är så konstigt att man kan säga så idag. Verkligen. Så jag lärde känna dig på TikTok live. Man bara, ew. Men på tal om TikTok live, you know, Sam. Mm. Alltså vi behöver inte ta det här. Men obviously, vad ska vi säga? Ja, alltså, ni har inte gjort någonting. Nej, alltså så här, det roliga är för att... nej, jag kan inte tugga. Nej, inte medans. Okej, vänta. Ska du sälja ditt tugga med det? Nej. Nej. Vad var frågan? Sam. Just det. Vad var det med honom? Ja, men exakt, vad var det med honom? Ja, just det. Nej, bara, alltså... jag har redan förträngt det där. Det var typ länge sedan också nu. Ja, det var jättelänge sedan. Det var typ somras. Alltså, grejen är så här, vi typ flörtade lite. Men och alltså, sen så... gjorde ni det? Men på, alltså, gjorde på telefon, liksom. Alltså, på Snap, okay. Typ. Alltså, så här, så. Fast alltså, det var inte jätteflört, men det var så här... Det skulle kunna vara, det skulle lika mycket kunna vara inte flört, lika mycket som skulle kunna vara var vänskapligt. Flört. Flört. Jag ska börja säga det om någon börjar flört. Jag flört med dig. Exakt. Och sen så typ så här, men get, alltså just då så var inte jag i liksom det bästa läget för att så här, ha något seriöst eller någonting. Nej. Och så här, alltså vi klickade bara bättre som vänner. Och sen träffades vi första gången hemma hos dig. Ja. Och det var liksom första gången vi träffades. Och då hade redan vi sagt på TikTok, det här är ingenting seriöst. Nej. Så första gången vi träffades, alltså så här, var redan hela grejen slut. För det gick ju på i typ 2 veckor, men det blev väldigt, väldigt stort. Det är den. Ja. Men Sam är inte så din typ, va? Mm. Hur menar du inte min typ? Men han, den som du dejtar nu till exempel. Ja, de är väldigt olika. Ja. På typ alla sätt. Alltså, men det är ingenting så här, alltså Sam är inte min smak så. Det var bara att så här, det var inte, det kändes inte. Det var inte läge. Nej. Jag mår illa av våra hotshots. Nej, inte jag. Nej, du gör inte det. Ja, men vad bra för dig. I alla fall, Sam, it's over. Ja. Jag brukar alltid mobba Sam och säga att jag har kysst dig och det är inte Sam gör. Lol. Från TikTok, och han hade inte ens med det. Oj. På den TikToken. Ja, men han blev lite kränkt. Ja, han blev lite jealous, you know. Okej, men vi hoppar över Sam. Vi känner oss klara där, va? Jag tänker att vi behöver inte ens nämna hela John-situationen. Nej, men alltså det är så det är ingen som bryr sig om men, det. Men det är för att ingen bryr sig om John. Får jag säga så? Jag skämtar bara. Men det är sant. Julia! Vi går vidare till your boyfriend. Som inte är min pojkvän, ja. Men vadå, ni är ju exklusiv. Ja, men vi är inte tillsammans. Oj. Sluta röra vänta. Bordet, snälla. Du är så podd-ovoinsatt. Julia, om ni är exklusiv och ni bara ligger med varann och ni är med varann typ hela tiden. Ja, fast nu har vi ju inte sett på 5 dagar. Men alltså, du är ju så arg. Alltså, vet ni vad Julia frågade mig när vi var ute? Okej, nu ska jag berätta en sak här. Alltså, om ni tror att jag är toxic. This motherfucker, I swear to motherfucking om ni bara visste. Nej, men alltså, om ni bara visste. Vad var det var om bråkt om då? Du hade typ, han hade typ inte svarat dig på 5 minuter. Och du bara, jag skrev så här. När jag sa till dig att du ska skriva, jag är tacksam för dig. Fint. Jättefint. Han blev inte ens glad. Så jag har aldrig skrivit det igen till honom. Sluta, han blev visst glad. Nej, jag kände inte the excitement. Har du frågat han om han blev glad över det? Men det är klart han kommer säga att han blev glad. Du ger han för lite så här bekräftelse. Jag ger honom så mycket bekräftelse. Nej! Jag har aldrig gett en människa så mycket bekräftelse som jag ger den här människan. Alltså, det är helt jävla sinnessjukt, du fattar inte. Nej, men alltså, när Julia ger bekräftelse någon, det är att hon dissar någon på Snap i 10 minuter och sen bara så här... Ja, ah, nej, men jag borde svara. Man bara, ja, du öppnade den för 10 minuter sedan, du spelar svår. Ja, fast, men jag svarade ju. Alltså, vadå, man ska vara tacksam att jag inte svarar. Det är så många som jag inte svarar. Nej! Vad bra! Men, vet du, sen pratade vi FaceTime med honom när vi var hemma just hos mig. Just det! Och jag fucking typ dog. Alltså, jag dör för vampyren. Jag tyckte han är så rolig. Och sen så mobbade jag han lite. Ja, men det, såhär, man ska göra det.
Ja, men han spelar ju basket då. Ja, han spelar vampiren, basket. Love vampiren. Ja. Han spelar basket. Vi kan förklara vad han heter vampiren om en sekund. Men han spelar basket i alla fall. Och alltid när man typ spelar en sport, då har man ju en sån här segerkäst. Ja, när man har gjort mål. Vad heter det? Seger? Segerkäst. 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 Ja, whatever. Gest. Segerkäst. Nej. Seger. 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 Gest. Seger gest. Ja. Och då mobbade jag han, för jag tänkte, det här är ju han. Och så gjorde han någon sån här TikTok-grej. Bara, yeah, let's go. Men det är säkert inte han. Nej. Har han TikTok? Han har ju TikTok för att följa mig. För att följa dig. Och nej, så han följer typ så här fotbollsgrejer. Du bara, tips för tjejer. Men alltså grejen är så här, jag har ju tänkt så mycket på att jag ska typ blocka honom. För att det blir typ jätteick att jag gör så killtips. Och sen så ser han dem och så kommer han fatta okay. Så här, men gud. För att alltså så här, det var typ, alltså jag har... Nej, vad har du gjort? Jag har sagt så här, alltså vissa grejer, då blir det typ som att jag pikar honom på att göra det. Och jag vill inte att pika honom på att göra det. Alltså så här, typ så vill säga så här, köpa blommor. Jag vill inte att han ska vara så, nu känner jag att jag måste göra det för att hon har nämnt det i sin TikTok. För då vill jag att han gör det, alltså för att han vill. Mm. Och det blir så konstigt för att det ser ut som att jag pikar. Exakt. Fast jag egentligen inte gör det för att det är liksom mitt content. Så exakt. Jag fattar vad du menar. Jag ska ju börja göra min julkalender, alltså till i december. What are you doing? Jag vill också göra julkalender. Men jag ska bara göra så här videos varje dag med så här olika tips och så här julklappsgrejer och sånt. Och då kommer jag ju blocka honom, för då kommer jag ju säga vad jag ska ge honom antagligen. Ja, men jag behöver tips på vad man kan ge till föräldrar, för att jag har no fucking clue. Förra året köpte jag morgonrockar. Ja, det är jättebra. A win for me. Jag känner mig så duktig. Jag bara, look at me. Look at me. Men alltså, ja, det är skitbra. Gör det, men i alla fall, tillbaka till vampyren. Just det. Jag vill veta mer. Jag älskar vampyren, by the way. Jag är ett stort fan. Hälsa honom från mig. Ja, det ska jag verkligen. Han är en karaktär utav dess like. Julia skriver till mig typ 3 på morgonen. Bara, är du vaken? Jag bara, vad fan tror du, mannen? Ja, klart jag är vaken. Jag är vaken till 6 på morgonen. Sen går jag och lägger mig, vad händer? Och så hon bara, nej men alltså, vi har typ, jag får typ sova på soffan. Och jag bara, this motherfucking bitch, I swear to God! Hur löste du det där? Jag grät mig själv till sömns. Ja, men du gjorde det. Mm. För jag sa, Julia blev tvingad att sova på soffan. Och hade en kille gjort så mot mig. Alltså, det var ju inte riktigt så det var. Men okej, okay, tell the story then. För jag är jätteförvirrad. Okej. Okay. Jag vet bara att vi bråkade över någonting. Mm-hmm. Jag minns inte riktigt vad det var, för jag brukar bråka med honom ofta. Han bråkar aldrig med mig, men jag bråkar väldigt ofta med honom. Men ni måste sluta bråka, Julia. Fast alltså, det är det bästa jag vet. Nej! Jo. För inte när ni blir sams. Ja, eller nej, inte hon. Jag gillar, för grejen är såhär, alltså såhär, om jag tycker att någonting är lite såhär, jag gillar inte riktigt hur det här var, då startar jag bråk. Eller om jag känner såhär, jag har inte fått så mycket uppmärksamhet idag, då startar jag bråk. Eller såhär, om jag bara känner att såhär, inte tillräckligt mycket har hänt i mitt liv idag, då startar jag bråk. Alltså Julia. För jag tycker att det är en vibe. Nej men snälla. Okej, jag skämtar bara. Nej, du skämtar ju absolut inte. Jag bråkar ofta med honom. Eller jag startar bråk med honom ofta. Ja, så absolut. Jag vill veta vad det där bråket var. Jag tror att det var att jag hittade en tofs i hans soffa. Stop. Och det roliga är att han var såhär, men det där är säkert din. 100%. Jag tror att det var min. Men jag ville bara se hur han skulle reagera om det inte var min. Han bara, men det är säkert mammas. Jag vet att hans mamma inte har svarta tofsar, det var en svart tofs. Och då var jag så här, det var säkert den andra tjejen som han var med innan mig. Och då slängde han ut tofsen genom fönstret. Han bara, men Julia, alltså så här, jag har inte legat med henne i min lägenhet. Men jag och hon har suttit i den här soffan. Och då fick jag ju, då blev jag jättearg. Hon har suttit i den här soffan. Du bara, I swear to God, I'ma beat this bitch up. I swear to God, call her right now. Ring henne nu, jag kommer fucking fight henne. Ja, men förlåt, jag såg henne. Jag kan inte säga vart jag såg henne. Nej. Hon stampade på min fot nästan. Hon stampade på din fot? Ja, jag tror att vi var i soffan i alla fall. Och jag kunde inte sova i hans rum, för han sov tillsammans med sin brorsa. Och jag vill säga, det blir lite okej, paus. Han har en lägenhet som du brukar åka till. Ja. Och så där. Ja. Han hade sin brorsa över. Ja. Och då har han bara ett sovrum eller har han ett gästrum? Exakt. Nej, han har ett vardagsrum. Ett rum, ett kök och badrum liksom. Yes. Och rummet som han sover i, där sover både han och hans brorsa. För att så de han båda har två ska sängar liksom, där? Exakt. Okej. Okay. Och jag brukar alltid sova över när hans brorsa inte är där. Men just den här gången så var hans brorsa där. Mm-hmm. Och jävlar. Och då var jag så här, nej, men det blir lite skamt. Vi sover på soffan. Och jag tror att hans brorsa också var så här. Varför kunde inte brorsan sova på soffan? Ja, men för att jag vill inte heller så här känna att han ska bli obekväm i sitt egna hem. För då åker jag hellre hem. Och än då? Att liksom hans lillebror ska
bli obekväm. Okej, ja, det var ju så här, jag vill, det sista jag vill är att hans lillebror ska känna, jag kanske inte ska säga lillebror. Det sista jag vill är att hans brorsa ska känna på något sätt att jag så här tar över. Inkräkta på något sätt. Fattar. För det blir liksom så här, då åker jag hellre hem. Sen så skulle vi sova på soffan i alla fall. Och sen så typ så här mitt i så började vi prata om någonting. Jag blev arg. Jag minns inte riktigt vad jag blev arg på. Och sen så var jag så här, han bara, men jag kan inte sova här typ så här. Det går inte att sova på den här soffan. Jag var så här, men gå så här, det spelar ingen, jag kan sova här själv för jag kommer somna. Han var så här, är du säker? Och det är klart att jag sa att han skulle gå från soffan. Men det var inte som att jag ville stacken. Det. Han verkligen ville att vi ska prata så här klarspråk och du bara, nej det är bra. Ja, exakt. Jag är jättemycket så, säger inte vad jag vill. Och sen så gick, han och la sig. Han gick och la sig i sängen. Du förväntade dig inte det. Nej, jag trodde inte det. Och sen så typ så här tog han med. Och sen så var han var så här, men nej jag går inte. Hur ska vi göra med täcket? Jag bara, men du kan ta täcket. Jag gillar att sova med filt. Jag hatar att sova med filt. Men vem gillar att sova med filt? Förlåt. Ja, men exakt. Men och det var ju det jag blev irriterad. Red flag. Ja, men då skulle tänka jag så här. Där borde han tänkt så här, nej hon är lite sova med filt. Det borde han ha märkt. Ja, i alla fall. Och då, och sen så gick han. Och så vampyren började jag kommer lyssna på det här och tänka, ja, 100%. Men alltså, jag tror inte att han fattar vad han ger sig in i, för jag är en jättejobbig människa. Men du är inte det. Alltså du komplicerar bara vissa grejer. Ja, ja, exakt. Men jag gillar att göra det. Ja, men det är ju det vi gillar med dig också. Exakt. Och sen så, ja men det slutade med att jag grät och så skrev jag till dig. Och jag trodde att jag kunde ringa dig, men det, men det kunde du inte, för han sov ju i andra. Exakt, ja, så jag skickade ju röstmemo för att jag bara, Julia, you need to calm down your tennis. Ja, men alltså det är inte roligt att jag alltid överreagerar på kvällen och sen när jag vaknar på morgonen så är jag såhär, okej, det jag där var faktiskt hatar inte. Överreagera, för det finns inget som heter det. Nej, man reagerar. Vet, men, ja, okej, fast jag reagerar mycket mer när det är kväll än när det är imorgon. Och det är fortfarande din reaktion. Ja, ja, absolut. Och sen så var jag så här, jag ska åka hem. Ja, det här, då, vi ska inte... Ja, men exakt, jag blev jättearg. Och sen, jag minns, alltså så här, det var liksom världens bullshit-grej. Och sen så, men sen så somnade jag. Hur vaknade, när ni vaknade upp dagen efter då, hur var det? Ja, och då hade jag skickat ett jättelångt sms till honom. Alltså så här, det från var ju flera... soffan. Ja, och då kom han och han var såhär, men Julia, varför väckte du inte mig? Så vi skulle prata om det, lalala. Och så kramade mig och han var såhär, men nej. Sen så, men han är jättegullig. Ja, han är jättegullig, absolut. Men så här, han kan ju, ja. Ni passar faktiskt jättebra. Ja, det kan man tycka. Jag tycker det. Alltså, jag vet inte utseendemässigt så, men... Det är klart att jag gillar honom jättemycket. Men sen är det någonstans så här, jag kräver väldigt mycket när i relationer. Framförallt för att... Typ, mitt ex, han gjorde ofta så att han gjorde slut, sen så blev han tillsammans. Så jag var alltid så här på tiptoes, för att jag var så här, han kommer göra slut. Och det sitter typ fortfarande kvar, så jag tror ju alltid att... Eller för att säga hans namn. Oh my fucking god, stroke. Lol, jag tror alltid att han... Lol! Lol, everyone! Eller en foul. Okej, ja. Så jag tror ju alltid att så här, okej, han hatar mig, han kommer göra slut, han är arg på mig. För att mitt ex, han var ju alltid arg på mig. Och det var alltid någonting. Jag det hatar inte var ditt ex. Ja, men det alltså vi förlåt, men han är psyk. Men alltså det var inte han råttan som du låg med. Han som du visade bild på. Det var inte han. Nej. Alltså det var det sjukaste jag var med mig hela mitt liv. Alltså Julia ska visa en bild. Men han är jättesnygg, men han är ju inte ful. Nej, men sen när du sa det här var killen som alla crushade på. Jag på riktigt gick till min kurator. Vänta, nu måste du typ klippa namnet. Men de sa så här, han bara, det här, så började jag prata om honom. Jag var så här, men så här, vi har börjat snacka. Han bara, det är snygg. Alla som kommer hit pratar om snygg. Så, förlåt, vänta, sa din kurator ja, till dig? Ja, kuratorn sa när det. När du kommer och bara, jag har ett problem. Hon bara, alla pratar så där om han. Bara, synd, det finns fler. Bara så du vet, han snackar med fem andra tjejer. Nej, men det var mer typ så att jag berättade så men vi har börjat träffas, vi har typ så sets. Och då var han så här, älskar Chris Kraton som gick på engelska. Och han var så här, men det är många som kommer hit och pratar om Sting Victor. Förstår du hur mycket tio kuratorn har på skolan? Men alltså, I would mycket. Die. Tänk att det kommer in fyra tjejer på en dag. Snackar om samma fucking kille. Och hon bara, du borde göra så här och så här. Och ni bara sitter där helt blind. Och bara, nej men han ska vara med mig. Och så, sen kommer han in. Fucking B. Och bara så här, nej men alltså jag gillar ingen. Och hon sitter där och bara I alla fall, de här tjejerna har varit inne och snackat. Alltså, drömjobb. Sen så blev jag han tillsammans med en annan tjej i min klass.
cancel. Cancel. Men det är lugnt. Sen så avföljde hon mig på Instagram. Oj, kolla vem som snappade. Aj. Oj. Anyways, we love that. Ja. Okej, men vi har släppt honom i alla fall. Ja, men herregud. Big shout out till vampyren dock, för han är fucking MVP. Okej, nu literally. Nu tänker jag att vi ska hoppa över till... Vill du säga någonting mer om vampyren? För att jag har ett litet bra segment här som jag vill komma in i. Alltså såhär, jag tycker väldigt mycket synd om honom för att han valt mig. Men jag tycker också att såhär, det... Ja, han är väl bra. Varför tycker du synd om han förlåt? För att jag är jättejobbig. Jättejobbig människa. Jag söker jättemycket, jag behöver jättemycket uppmärksamhet. Jag älskar att starta bråk. Alltså det är min favoritgrej att göra. Jag gillar att vara toxic. Jag skulle kunna typ bli arg om han inte var toxic. Så att såhär... Men i slutet av dagen så tycker ni ändå om Men såhär, i slutet av dagen så gillar jag han jättemycket. Då får han vara tacksam för, tycker jag. Så. Okej, min bra. Underbara gäst. Nu är det så här, va? Du är ju the queen of tips och allting annat som finns på hela TikTok. Mm. Okay, så tack. Nu har jag en lista här. Men du är ju faktiskt det. Tack. Det var väl så allting började? Eller hur började din... Sminktips. Mm. Okej, för jag tänkte att jag skulle fråga... Jag har ändrat mig. Jag tycker inte synd om honom. Jag tycker att han ska vara väldigt, väldigt tacksam. Över det vad? Är inte synd om honom alls. Nej. Att han är med. Extremt tacksam borde vara. Nej, men vad fan. Vart är min lista? Jag kan inte hitta den. Fan också, jag hade ju värsta bra segmentet här. Okej, jag får bara komma på on the spot. It's okay, jag hittar inte min fucking lista. Ja. Okej, Julia, nu går vi vidare till ett segment. Eftersom att du är the TikTok queen av listor, tips, tjejtips, killtips, allting. Ja. Vad gillar du att göra mest? Tjejtips, killtips eller sminktips? Mm. Killtips. Killtips. Men de brukar få mest hat för att killar blir kränkta. Hur får du killtipsen är min fråga. Mycket vampyren. Mm. Jag frågar honom frågor typ. Mm. Sen så är det typ så här, alltså common knowledge, alltså vad jag vet vad jag vill ha. Så säger jag bara så här, okej, kan du ge mig något så här on the spot som du kommer ihåg? Ja, men alltså grejen är så här, det man måste tänka på ofta är att attraktion börjar ofta mycket med lukt. Just det. Alltså våra sinnen. Och jag bara kommer in och bara, Julia, jag luktar så mycket svett idag. Hon bara, men jag behöver, det luktar inte. Yeah. Jag bara, jag duschade idag. Ja, för ja en gång det är jättebra. Men alltså såhär, man måste tänka på att attraktion börjar med alltså alla sinnen. Så det är liksom lukt, syn, känsel. Och då är det såhär, lukt är, om någon luktar gott så kan det alltså sparka en attraktion i någon. För de är såhär, det där luktar så gott, jag vill vara nära någonting för luktar gott. Vet du, det där kan jag känna igen mig i. För det var en kille som jag hade en crush på när jag gick i nian. Som jag tyckte luktade så gott. Och jag bara, oh my fucking god. Men alltså sen nu efter han, jag bara, vad fan såg jag i honom? Vad i helvete? Ja, men såhär lukt kan alltså lura en lite. Och framförallt om man luktar samma grej varje gång. För då blir man ju lite så här: det här är hans lukt. Jag blir liksom besatt av den här lukten. Exakt. Så att alltså det jag skulle verkligen rekommendera till killar och tjejer egentligen är att ha samma parfym varje gång. Och såhär, tänka på att såhär, smör in dig med body lotion för att såhär, om parfymlukten försvinner. Ja, men exakt. Ha alltid typ såhär wiped. Jag har alltid intim wipes i min väska. Typ baby wipes. Ja, men exakt. Så om man känner att man såhär, luktar lite så kan man bara torka av lite. Det är bra. Och ha alltid parfymväska. Okej, nu ska vi köra en grej. Ja. Jag tänker att jag kommer ha lite olika gäster. Så det kommer ju obviously vara olika beroende på vem vi har som gäster. Men eftersom att du är the queen av tips och allt sånt där. Ja. Så kommer jag nu säga 5 stycken tips. Mm. Och jag vill att du ska säga om du tycker att de är bra eller dåliga. Eller om man ska göra dem eller inte. Okej. Okay. Och mitt första tips är. Om du blir dumpad av en kille. Mm. Ligga med hans bästa vän. Nej. Jättedåligt tips. Jag ska säga varför det här är ett dåligt tips. Okay, sure. Det är för att han kommer veta om att du låg med hans bästa vän. Och de kommer bara skratta åt dig. Det är du, det du som kommer hända. Jag kommer att gråta. Jag är jätteledsen, men det är det som är sant. De kommer båda liksom få reda på det här. Och de kommer bara säga, we fucked the same bitch. Det kommer, alltså det är bättre. Att så här, alltså jag tänker ju så här. Jag försöker se alla människor som vampyren gillar. För att om han sen gör slut med mig så ska jag ligga med dem. Men ska du inte ligga med hans fiende istället? Jo, men exakt. Nej. Man ska inte ligga med hans fiende. Okay. Man ska, eller så här, jo, det kan ju också vara bra. Men jag mer så här, vi säger att han gillar typ Svampe V2.
Alla killar gillar. Sampe, om du vill komma och gästa är det bara, call me! Då menar jag såhär, jag vet inte ens vem han är. Eller jag vet att han gör gymvideos och att han äter mycket kalorier typ. Han åkte till Tyskland och köpt sprit. Okej, okay, det kanske han det. Också gör. Ska vi göra det? Ja, 100%. Ja, vi gör det. Jag säger bara att såhär, jag kollar väldigt noga på vad killen, vad han, vem han ser upp till. Så att okay. Om han gör slut ska jag försöka få honom. Så Sampe vet vad. Ja, men nu, jag tror inte så att han kollar på Svampe V2. För det skulle vara lite cringe. Eller, vänta, får jag säga så? Nej, jag får inte säga så. Det hade inte varit cringe. Jag menar bara att jag kollar efter vad han liksom ser upp till. Och då kan du ligga med den personen. Okay. Det är bättre än att ligga med hans bästa vän. För det där är bara dumt. För de kommer bara så skratta åt dig. Men om jag säger... Nu säger vi... Alltså, jag har inte gjort det. Men, alltså... Om du hade. Allegedly. Allegedly att jag gjort det. Det är inte bra. Alltså, det är inte för jag tyckte det var värsta power move. Nej, det är inte det här var för några år sedan dock. Eller jag menar, eller det är alltså så här, är det bättre att ligga med någon som han ser upp till men eller du, hans fiende? Det var hans fiende. Fast de var i samma kompisgrupp. Aha, okej, men då kan det ha varit bra. Men han snackade alltid skit om honom. Ja, men det kan okej, vara. High five på den. Ja. Bra. Okej, nästa tips. Ja. Gud, vad var det jag skulle säga igen? Just det. Mm. Block. Personen som man har dejtat eller pratat med eller varit tillsammans med överallt på sociala medier. Ja. Bra eller dåligt? Jättebra. Okej, varför? För att om det inte finns framför dig så finns det inte. Det är sant. Grejen är att du ska tänka på dig själv och du ska inte tänka på vad han tänker och tycker. Utan sådär, det handlar om att du ska komma över den här personen och du ska inte tänka på dem längre. Ja. Du ska ta bort överallt. Du ska inte se, du ska inte höra, du ska inte kolla. Du ska helt ta bort den här personen. Och då kommer ju han bara såhär... Alltså såhär, jag tror att många tänker såhär, men nu kommer han tänka att jag blev jätteledsen och jättekränkt så att såhär, jag behövde ta bort honom bara för att jag är så sårad. Men alltså såhär, okej, okay, och det här handlar inte om honom, det handlar om dig och du ska bara ta bort allting så att du kommer över honom. Mm. Så att blocka överallt, ta bort. Så att han inte kan kontakta dig, för att alla killar kommer alltid tillbaka. Det finns inte en enda kille som kommer göra slut och inte komma tillbaka. På ett eller annat sätt så kommer alla killar tillbaka. De gör det. Så att, alltså, så här, om en kille gjort slut med dig, var inte så orolig, han kommer tillbaka om en månad. Literally. Okej, okay, men vad sägs om att du blockar han, men han kan fortfarande se dina stories? Okej. Okay. Är det inte det bra? För att det har jag tänkt är skitbra. För jag tänker såhär, jag avföljer dem så inte jag ser vad de gör. Ja. Men att han kan se allt roligt som jag gör. Ja. För det är det, den viben har jag kört på. Ja. Men du säger nej till den. Alltså grejen är att jag för jag tror vill att han ska se bara, oh my god, she's living life. Ja, fast jag tror att då kommer du försöka lite för mycket. Och jag tror inte att han kommer bli så här, åh nej, hon är ute och festar. Han kommer vara så här, oj, hon behöver verkligen dricka så att hon glömmer mig. Det är det han kommer tänka. Han kommer inte tänka så här, hon lever värsta livet, hon strular säkert med fett snygga killar. Han kommer tänka, oj, det här var så jobbigt att hon behöver supa ner sig. Det var du som sa det, inte jag. Mm. Mm-hmm. Okej. Okay. Så alltså gå till gymmet och läs en bok, det skulle jag säga. Nej men favoritbok? It Ends With Us med Helen Colin. Den är jättebra. Kan jag få låna den av dig? Ja, 100%. Har du läst klart den? Ja. Jag vill Verity gärna. Är också jättebra. Verity. Verity. Är den på engelska? Ja, jag läser allt på engelska. It's not a vibe for me. Nej, men jag kan fixa den på svenska. Jag kollar ju på dubbat. Va? Jag har börjat kolla Harry Potter nu. Jag vill kolla på dubbat. Aha. Skitbra. Jag älskar Harry Potter. Jag har inte vetat att det var så bra. Nej. Så jag började kolla på dubbat. Och sen när jag kom till fjärde filmen så fanns det inte dubbat längre. För tydligen har de som kollade på Harry Potter blivit så stora att de fattar engelska. Jag bara, nej. Jag vill ha dubbat nu. I swear to God. Så jag måste hitta den någonstans där det finns dubbat. Men det löser vi. Mm. En jättebra är The Mystery of the Library, tror jag den heter. Och då handlar det om en tjej som tar självmord. Och sen så lever hon olika liv och ser så här, om jag inte hade gjort det där, vad hade hänt då? Om jag hade varit den grejen i mitt liv istället för det, vad hade hänt då? Alltså så här, och man får se så många olika så här, lifelines som hon tar om hon inte hade gjort det beslutet. Så hon bara, om jag hade valt den killen, vad hade hänt då? Om jag hade lyssnat på min mamma, vad hade hänt då? Så får hon leva olika liv för att se vad som hade hänt. Den är jätteintressant. Jag får panik av det där. Ja, men alltså, jag gillade den. Den är kul. Vet du vad en kille sa till mig? Nej. You know who? Du vet vad? Han ringer mig och säger att i ett annat universum hade vi varit tillsammans. Ja, just det. Pojkvän och flickvän. Vem säger så? Det är lite... Förlåt om men du då är det bara, liksom hans, det här är hans drömuniversum. Men alltså du kan inte säga så, det är jättejobbigt. Alltså vem säger så? Okej, vi går vidare till nästa tips. Det blir lite jobbigt. Det här kanske inte är ett tips, det här kanske är mer en fråga. Ja. Om man ska vara den som är den.
Vi säger att du hittar någon som du tycker är skitsnygg. Ja. Ni pratar lite grann. Ja. Vad är ditt bästa tips för att liksom make a move så att de fattar att så här, jag är intresserad av dig. Vi borde typ prata. Kroppskontakt. Men om man inte har träffat personen, man skriver bara på Snap eller på Instagram eller på meddelande. Så här, första movet. För det känns som alltså, så här, pick up line, nej. Nej, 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 men gud, det kan man ju inte göra. Vet du hur många, eller okej, inte många, men om man har Tinder, inte för att jag, ja, allegedly har det. Ja, men på Tinder är det jättevanligt, men då är det typ okej för det är Tinder. Men vet du vad folk har skrivit? Nej. Mm. Alltså, vissa har ju typ skrivit så här, jag kan vara din nya Ginger. Eller men typ gud. Så här, eller typ så här, bara, man fick inte se klart dig på TV, men vi kanske kan fixa det in real life. Mm. Oh, wow. Alltså, men killar är jättedåliga. Vem skriver så? Det är men, det är för att, men får jag säga en grej? Killar är socialt inkompetenta. Ja, det är, jag håller med. Liksom det, alltså, de, jag är jätteledsen. Du är inte socialt inkompetent, men alla andra. Men alltså, så här, väldigt många killar, tjejer behöver lära sig mycket mer grejer för att liksom så här, develop. Men alltså så här, många killar är så här, jag är bra på min sport, det är det enda jag behöver. Eller så här, många killar är så här, jag är fett snygg, det är det enda jag behöver. Och de så här, utökar inte. Det är samma sak, alltså alla killar har typ en kompis som de har haft sedan de var 4, och det är de har hela livet. För de har ingen, alltså de så här, de är ganska dåliga på att utöka sin vänskapskrets. Men är inte det här bara stockholmare? Förlåt. Nej. Jag säger det. Det är inte det. Nej, alltså killar är väldigt socialt inkompetenta. De lär sig inte. Alltså jag menar, det här tycker jag är ett ganska intressant feministiskt perspektiv. Okej, okay, kör. Tänk att alla, man vet ju att män tjänar mer än kvinnor. Mm-hmm. Men grejen är att om man tar min farmor och farfar. Ja. Om min farfar hade dött. Mm. Då hade min mormor farmor hade fortfarande gjort julen, hon hade fortfarande fortsatt laga mat, hon hade fortfarande träffat sina tjejkompisar och så här, druckit te och stickat som hon gör nu. Men, och även fast min farfar har tjänat mer hela deras liv och det är han som har varit den som tjänar pengarna, så att på det sättet har han varit över, så att han har tjänat mer. Men hon har ju skapat så mycket starkare social, alltså social krets. Så att om min farmor skulle gå bort, min farfar, jag tror inte ens att han kan laga mat. Alltså så här, det är en helt annan, tjejer tjänar en helt annan grej. De tjänar ju social kompetens, de har mycket fler vänner, de gör mycket mer grejer. Medan så här, killar, om deras, många som är i äldre ålder, om deras fru dör, då är de så här, de blir mycket mer ensamma. För de har inte den sociala kompetensen. Så ja, de har tjänat mer pengar. Men de har inte alls samma sociala kompetens som tjejer har. Så de har inte alltså förmågan som kvinnor har. Så ja, absolut. Män leder i pengarviset. Men tjejer leder verkligen i sociala sammanhangviset. Shout out till min farmor. Ja. I love you. Rest in peace. Vi är jätteledsen. Hon flyger upp. Nej, men hon flyger hon upp. Kollar. Hon kollar på mig varenda dag. Alltså ja. Jag pratar med henne varenda. Hörrni, jag tycker att det har blivit dags för att vi ska köra en svarade 28. Ja. Det börjar ju gå sig... Alltså jag är så taggad på mina frågor. För de är så fucking bra. Men jag tänker lite så här, gästerna först. Nu mina vänner. Nu ska vi köra ett segment som heter Svara eller 28. Om ni inte vet vad det är. Det här är ju faktiskt den som grundade mig, Julia. Ja. Det här var ju det som gjorde att jag ens kom någonstans i livet. Alltså min första video. Svara 28 med en Tinder-date. Han sitter hög i hela fucking videon. Alltså jag tror aldrig jag sett pupillerna så stora på en människa i hela mitt liv. Och jag fattade ingenting, för jag var ung och dum. Sån är jag. Jätteroligt dock. Det har ju skapat hela min personlighet. Jag kan ju inte ha någon annan personlighet än svara chatta nu. Så att nu tänkte jag att vi ska göra det. Och har du lite frågor till mig? Och så har jag lite frågor till dig. Ja. Det är helt enkelt jätteenkla regler. Man svarar om man vill, annars så får man chatta. Och den som chattar minst vinner. Ja. Sen tänker jag också att i slutet av säsongen så ska vi bjuda in de två gäster som har svarat på minst frågor och call them out again. Mm. För en liten jag håller på att säga hot chili pepper. Vad heter det? Hot seat? Ja. Hot seat. Vi kör svara 28. Julia, vill du börja? Gästerna först. Okej. Se. Okej. Inte för spicy direkt. Så jag har vänta. Tre personer. Är det en fuck, marry, kill? Nej. Jag har tre personer. Och du måste bättre beskriva alla med ett ord. Men du behöver inte säga vem som är vem. Vänta, får jag bara säga en sak nu? Mm. Han har ju blivit etta på min Snapchat nu. Och vi har snappat det en dag. Oj.
Det är ju jättefarligt. Kan han se det? Ja, det kan han. Han kan se det. Kanske, det beror på emojisarna. Om man fucking gravar stelt. Okej, kör. Hit it. Okej, så jag säger tre namn och så får du säga vad du du får beskriva alla tre med ett ord, men du behöver inte säga vem som är vem, fattar du? Okej. Så om jag säger typ såhär Kaylee, jag och Hanna, så får du beskriva alla med ett. Ja, du fattar. Okej, beskriv Sam, Ike och John. Alla med ett ord, du behöver inte säga vem som är vem. Kändiskåt. Hybris. Snäll. Alltså, det är roligt att man kan nog gissa vem som säg är vem. Säg att du fattar utan att du säger att du fattar. Sån är jag. Anyways. Next question. Alltså, jag gick ju in i Johns live för några veckor sedan. Och bara, hej, vad händer? Och så var alla bara, oh my god, Moa in i live, Moa in i såg du hans video att han var såhär, vem är det som har färgat håret rött? Nej! Va? Vänta, det var typ när du gjorde en intervju med Andy. Ja. Och han var såhär, ja men vad var det som hände mellan dig och John? Och du bara såhär, jag tappar känslor typ. Och då duettade han den. Och sen så sa han såhär, vem är det som har färgat håret rött egentligen? Vänta. Som att det var såhär, det var du som blev sårad. Vad fan snackar vart om? Duettade han den? Men på TikTok. What? På sin vanliga? Ja. Är du sjuk i hela men jag trodde du hade sett den. Men så jag har ju avföljt honom överallt. Ja just det. Alltså, jag har ju ingen kontakt med människan. Men han kanske kommer resa i podden, vi får se om jag tvingar honom. Fast ändå jättekonstigt. Jag vill inte vara med. Men att ingen har typ, okej, folk kan ha taggat mig, men ibland ser man inte faktiskt. Så förlåt om jag inte sett om ni har taggat mig. Vänta, jag måste se det här nu. Jag får ju fucking vänta, varför har du vänta, what the fuck, vänta. Jag är här med ingen annan än Moa. Tänkte köra en liten kort intervju. Moa, jag måste se kommentarerna. Det tog det slut mellan dig och John. What the fuck? Det fanns inga känslor kvar. Ja, fast det är inget. Jag ska också sitta och skratta och säga asrygt. Men vänta, jag måste bara läsa kommentarerna. Shout out till kommentarerna. Är ju, alltså kommentarerna är ju ändå på min sida. Ja, men alltså no shit. Och bara så här, vänta. Vart var den där kommentaren? Okej. Då tar vi nästa fråga. Jag har ju ut på min Instagram. Ni får följa både tre shot senare. Fucking, vad var det för ljud? Såhär, jag la ut på min Instagram, både på min vanliga och på tre shot senare. Fast nu kommer jag bara använda tre shot senare. Så ni får lägga ut där. Svara där. Jag menar, ni får följa den. Fast jag accepterar bara roliga människor. Ja, men det är som man gör. Alltså, you know. Och inte så, alla kan följa. Vissa skriver bara, hallå, för du inte accepterat mig? Jag bara, är för att jag inte vill. Ja, verkligen. Okej, Julia Ringblom. Ja. Nu vill jag att du ska säga de tre TikTokarna som du skulle vilja banna från plattformen. Om det finns tre stycken som du skulle bara, nej men de här borde ju inte vara på TikTok. Hej då. Men Julia, det här kan du väl? Ja, jag kan en. Aha. Jag kan hjälpa dig på traven för jag vet minst fem. Men kan du inte säga några så får jag Elvis, om... Pontus Rasmusson. Men Pontus Rasmusson, han gör väl inte ens någonting. Men han jo. Är inte så relevant, men det är inte ett kul svar. Men han har ju för fan men på Patreon. Men det är Patreon. Så att säga Margot. Ja, banna. Nej men alltså, jo. Det är ju så tråkigt. Alltså människor gör en stor grej. Alltså ja okej, hon gjorde jättefel. 100% hon gjorde fel. Jag skulle aldrig gjort så. Jag skulle liksom så här, jag skulle gått ut och gett henne en kanelbulle. Men, en Alvedon och en kanelbulle. Ja men exakt. Ja. Men sen så är det så här, okej men orka bry sig så där länge om någonting. Så här, ja, hon ringde inte polisen. Men så här, han var också, ja, men jag alltså, vet hon är, inte. Men, så här, jag gillar inte henne. Och jag skulle aldrig liksom så här befrienda henne på något sätt. Jag har aldrig kollat på hennes videos. Men det är så här, jag tycker att den här grejen har blivit väldigt stor. Men vad då Elvis? Ja, men vad då? Ja, okej. Har du sett vad han la ut om hans låt? Bianca, han tog ju bort den. Ja, jag vet. Förlåt, han bara säger, jag älskar kvinnor. Jag ska bli en ny mamma. Varför la du fast ut han är också så här, han är ett tråkigt svar för han är en tråkig människa. Fattar du? Ja. Det är som att säga... Men ska vi säga Sam då? Vad ska jag banna honom för? Eller vad? Alltså nej, jag tror att han är bra så. För andra. Ja. Så, Jim... Okej, så du har inget svar, basically. Det enda jag har är Von Tillander, för jag tycker att hon ja, är jobbig. Ja, oh my god! Hon har ju blockat mig. Har hon? Ja. Hon, jag kan inte stitcha hennes inte, jag kollar inte. Men jag ville så gärna stitcha hennes sörkolkaj. Eller vad fan var hon sa? Hon bara, så... Har du sett den? Nej. Hon gjorde värsta jag, så här, mimen. Och så gjorde hon den här... Vad var hon säger? Skälskarna på Willis. Och så säger hon Willis. Skälskarna på Willis. jag kan inte säga det. Det finns... Men då har du Von Tillander, du har han och det finns sen... en kille som gör tjej- och killtips.
Eller killtips, jag vet inte. Men han har så här mustasch. Och jag tycker att han är jättejobbig. Okej, men då bannar vi han också. Ja, men jag vet inte vad han heter. You're banned. Men han, alltså, vissa av hans tips är faktiskt bra. Jag ska ge honom det. Skulle du på TikTok Nordics? Ja. Hallå, jag... vi går dit tillsammans. Ja. Ja, bra. Men det blir skitbra svar. Ja, jag bannar vampyren också så att han inte behöver se mina TikTok. Jättebra, vi bannar vampyren. Next question, my love. Det är din tur. Ta fram en fråga. Kan du snälla ta en spicy? Okej. Okay. Du spelade in en video, en YouTube-video. Yes. Med Johan och Matte. Nej, bara med Johan, inte med Matte. Du spelade bara in en YouTube-video med Johan. Men jag vill spela in en video med Matte. Matte, om du ser det här. Call me. Ni blev fulla. Mm-hmm. Var ni ensamma hemma? Nej, men Julia. Vad är frågan? Vad kom till saken. Ni kan inte bara spela in en YouTube-video. Okej, okay, vet du, jag ska visa en video för dig. Vet du vad fucking Jo gjorde? Han hade ju med sig sin bästa tjejkompis. Kärla till henne. Vi kommer kalla henne för... Jag litar inte på tjejkompisar. Nej, men sluta, hon är det finaste var. Vi kallar henne för Linnea, för hon vill inte bli så här called out. Linnea, I love you so much. Vi dör för dig. Och, jag hatar tjejkompisar. Nej, för att jag vill att de ska bli tillsammans för de är så gulliga. Jag hatar alltså, tjejkompisar. Alltså, Linnea bör... Aha, då hatar jag ju dig, för det är du som är tjejkompisar. Exakt. Då tar vi nästa fråga på dig då. Mm. Jag vill att du ska säga... Vad gör du för ljudeffekter? Jag vill att du ska säga första bokstaven på för- och efternamn som var ditt senaste ligg. Vilket jag förmodligen tror är vampyren. Så att nu är det ju bara outa människor. Oj. Oj. Det är vampyren, va? Annars kan jag en sån. Det måste ju vara han, va? Visst. Du har ju själv sagt det. Ja. Kan du säga bokstaven? På förnamnet. Och efternamn, så folk kan kolla på din Instagram. Det är du som avföljer han direkt. Hejdå. Jag kommer avfölja honom. Han kommer bara gråta om du avföljer honom. Nej, men sluta. Jo. Men hur känslig kan man vara? Nej, men sluta. Han har inte svarat mig på 5 minuter. Jag svarade man på grejer. Jag kommer göra slut. Ja, men det är typ jag. Men alltså, jag får vara hur känslig som helst. Det här handlar inte om mig. Det här handlar om honom. Han får inte vara känslig. Det är sant. Fast han ska vara känslig för mig. Fattar bara för dig. Ja! Okej, jag kan säga vad han heter. Okej, kör. Nej, jag kommer inte säga vad han heter. Nej, men första bokstaven. Men det är för att jag vill att det ska vara privat. Okej. Det är ingenting med honom att göra. Okej, men säg bara första bokstaven på förnamnet då. Oe. Vadå? Vad säger du? Varför ljuger du? Vad säger du? Vadå? Det heter W. Det heter W. Okej. Jag godkänner det svaret. Whatever. Det är din fråga. En sista fråga då. Vi tar 3 frågor var. Men jag tycker det här är kul. Kan vi inte ställa 4 frågor? Du måste ha 3-kant med 2 TikTokare. Vilka 2 TikTokare väljer du? Oh my god. Okej. Wait, oh my god, jag vet typ. Wait, jag vill typ ha han som gästa i podden, men jag kan typ inte se det. Fan, vi får inte blipa. Helvete, vi får inte blipa på de här svaren. Nej. Det får man faktiskt inte blipa på. Vi får blipa när vi pratar normalt, men vi får inte blipa på svaren på svara 28, för det måste vara liksom det rätta svaret. Fan också, jag vill ha han i podden. Gud vad stelt. Anyways. Okej, vänta, jag måste kolla vilka jag följer. Får man ta folk som typ så här Bryce Hall? Förstår du vad jag menar? Får jag ta Bryce Hall? Ja, visst. Okej, vänta, jag tar inte han. Vänta, jag måste kolla igenom. Okej, nu kollar jag igenom vilka jag följer för att hitta vem jag vill. Oh, han var vet ju... du vad jag har gjort? Jag vet vem jag har med. Det här är jättetoxic. Vad har du gjort? Nej, sluta. Nej, Julia. Sluta. Han... Mot han vampyren. Han får verkligen inte lyssna på det här. Mot vampyren. Ja, han följer ju människor. Ja, som man gör. Så jag vet exakt hur många han följer. Om man får hänga just, alltså, fucking, alltså förlåt, men ja, absolut. Jag har skrivit ner namn på varenda tjej som han följer. Och sen om de följer honom tillbaka, om de inte pratar, för det kan jag inte se. Så jag har en lista på mina notes. Så att om jag ser att han har börjat följa någon ny, och jag känner igen såhär, är det den här tjejen som man har börjat följa? Då kommer jag kunna kolla i mina anteckningar. Ja, är det hon som man har börjat följa? För då kan jag se det i mina anteckningar. Alltså Julia, det var inte bra. Det där är inte normalt beteende, helt ärligt. Men då vet jag liksom, för då vet jag vem han har börjat följa. Förstår du? Alltså du mår inte bra. Fast jag mår bra. För att om det är så att han har börjat följa någon och det inte är en tjej, så kommer jag ju bli glad. Okej, men det känns som att alla vet svaret på den här frågan som jag har. Vilken? Alltså som du ställde till mig. Men jag kan inte säga det. Säg.
Eller 28 då? Men tänk om det skulle hända på riktigt. Men du måste säga det, så måste du 28. Ja, jag tror att jag 28. Fan också, jag vill inte 28. Anyways. Okej, okay, då är det min tur att fråga dig. Jag ska bara ta den här fucking 28. Ångesten. Alltså på riktigt ångest. Mitt favoritljud. Jag brukar ju ha så här ljudperioder. Så här, ja. Vilka ljud som jag gillar. Okay. Ibland skulle jag skrika ibland. Mitt favoritljud just nu är... Som att man äter något. Not a fan. Varför det? Och emellan, kan vi få Ludde till podden eller? Ludde Blomqvist. Mm. Eller är han för känd? Mm, alltså, men han tycker han är för snygg. Ja, jag ska skriva alltså, Gunnett, jag tror att han vet att han är snygg. För att, såhär, alltså... Men det är ju det jag vill förhöra han om. Ja, okej, men... vänta, vi pratar inte om det nu. Skål. Ja. Skål. Nu tar vi min shot här. Okej, kan du beskriva vad jag gör? Hon har blandat en shot själv och nu svalde hon den. Oj, nu nuddar hon det där. Oj, hostar. Och... Men det är ingenting gott. Men ställer långsamt på bordet. Ja. Mm. Men hon drog den i en svep. Jättebra. Men du drog. Okej. Okay. Ja. Anyways, då är det min tur. Vi tar den sista frågan då. Vänta, det gör inte mig. Mm. Okej. Okay. Okej, okay, fuck, marry, kill. Okej. Okay. Fuck, jag kommer vara otrogen nu. Mot någon som inte är tillsammans med. In your mind. Okej. Okay. Fuck, marry, kill. Ginger jumpa. Mm. Sam. Och Andy Fresh. Vad är det? Vad är det här för liksom... Andy hälsar, by the way. Han tycker du är så rolig. Han la in liksom fel bild när han... Såg du det? Jag vet, jag skrev att han typ bara, du har fel bild. Och han har sagt så här, Julia Blomqvist. Han säger ju fel efternamn. Men okej, okay, döda han då? Nej, fast då säger jag ju... Men jag tror ändå att han hade behandlat mig bra. Som en queen. Alltså det känns som att han hade liksom så här, han... He would buy a Birkin. Ja. Fast om han hade pengarna. Ja, exakt. Exakt. Det känns som att han hade gjort mycket för mig. Ja, det hade han. Ja. For sure. Så att jag gifte mig med Andy. Mm-hmm. Mm. Och jag dödade John. Så du ligger med Sam? Ja. Du ligger med fucking Sam. Ja, men vad ska jag göra? Sam får inte för mycket. Fast vänta. Nu. Skulle du tycka att det var bättre att jag låg med John? Snabb fråga. Hade du hellre att liksom såhär... Nej, men det var jättebra svar, Julia. Tack. Okej, okay, ska vi köra en sista på riddag? Ja. Har du någon fråga kvar? Någon bra? Någon spicy? Jag har två frågor som jag skulle vilja... Nej, men okej, okay, kör dem då. Okay. Kör dem snabbt ihop. Äldsta som du har legat med eller strulat med? 28. Oj. 28. Ja. Det var en lärare. Men gud, bara för att få bra betyg. Nej, men han var inte min lärare. Han var min bästa väns lillebrorsas lärare. Nej, han var sämst. Oj då. Han satt och rökte på hemma hos mig i min bakom köksfläkt. Det här var very long time ago. Gud. En lärare som gick i min skola köpte ju weed av elever. Alltså typ ändå helt rimligt. Det sjukaste var ju att, för det var ju en av hans kompisar, vi var ett gäng. Och sen så, ja, hände lite saker. Hans kompis somnar i min soffa med ryggen som en ostbåge. Alltså han somnar så här, jag skojar inte ens. Och sen när han vaknade på morgonen så kommer vi ut i sovrummet. Vi bara, tja, vad händer? Han bara, alltså jag så fucking ont i min rygg. Jag bara, undrar varför. Så visar jag bild, hans fucking rygg, hans fucking ostbåge. Jag bara, alltså hur mår du? Sån är jag. Okej, vad var nästa fråga? Du måste säga en sak som du inte gillar med mig. En sak som jag inte gillar med dig? Nej, gud vad svårt. Exakt. Men okej, typ, alltså jo, jag vet typ vad jag tänker. Och det är att du är för toxic mot vampyren. Ja. Fast vet du vad jag känner så här? Vänta, får jag säga en sak? Aa. Får jag försvara mig själv? Mm. Om man går in i en relation med mig, jag är alltid väldigt ärlig med hur jag är. Och jag visar också väldigt, väldigt snabbt. Så det är inte som att jag lurar in någon i någonting. Han vet exakt. Han är väl medveten om vad han ger sig in på. Så att så här, han kan faktiskt inte klaga. Mm. Han vet exakt vad det är som händer. Då skulle han jättegärna kunna ha valt en annan tjej. Om han hellre vill att det ska vara inte toxic. Och han vill inte att jag ska stalka varenda steg. Och om han inte vill att jag ska starta bråk varje vecka. Ja, då får han faktiskt välja någon annan. Det känner jag. Men okej, jag kan ta den kritiken. Tack. Okej. Tack som fan, Julia, för att du gästade. Alltså, jag är så taggad på den här podden. Det kommer bli så jäkla bra. Jag har redan planerat in nästa gäst och det kommer ju bli hur bra som helst. Ja. Visst. Jag är typ lite sårad att du byter ut mig, men okej. Okay. Ja, jag vet. Varje vecka en ny gäst. Tre shots senare med Moa Legre. Okej, okay, vi syns i dimman. Puss och kram på er. Hej då. Puss.